Experiment. Utvinna salt från saltlösning. Frågeställning. Hur får jag tillbaks saltet? Hypotes 1. Koka lösningen. Resultat. Vattnet förångades. Saltkristaller kvar. Hypotes 2. Avdunsta vattnet. Satte skålen i dragskåpet i en vecka. Resultat. Saltkristaller kvar, allt vatten avdunstat. Hypotes 3. Filtrera lösningen. Resultat. Lösningen var fortfarande salt. Slutsats. Man låter vattnet avdunsta. Det går snabbare med varmt vatten. Det här använder vi.